Det är Forsman Eklund som får det där läget. Malmström över centrallinjen och 1-0 Kalmarsund. Och det är Viktor Wettergren som piskar in bollen fram till 0-1 med 2 minuter 4 sekunder kvar av perioden. Klockan stannar alltså på 17.56. Malmström här ute. Ja, han gör det så skickligt. Han lurar Falu-spelarna, smyger runt och snärtar in bollen. Och Linus Malmström målskytt i den här matchen på en ganska låg nivå av sin kompetens. Och här kommer med Kalmarsund. Och här kommer 3-0. Och vad är det som håller på att hända? Lite så känns det. Ja, titta. Titta på passningen från Rud. Ja, vilken passning han slår. Rakt igenom det närmaste utav målet. Närmaste området utav målet. Rakt genom målgården. Kollentun, farligt läge där. Malte Lundmark kommer inte riktigt åt. Men här kommer Emil Rud åt och det är reducerat till 2-3. 4.27 är tiden för målet. Falun med närkontakt. Intressant läge fortfarande. Och här är Emil Lundmark som sveper in kvitteringen. Ja, bara 7 sekunder efter att Falun har reducerat så kommer också kvitteringen. Emil Lundmark. Och här är Galante Karlström och sätter upp den i mål! Ja, det här är gubben i lådan. Det här är en speciell matchvinnare. Nu är inte segern vunnen än, Fribe Falun. Tappat match mot Storvreta ganska nyligen. Men Alexander Galante Karlström, han har inte det där avslutande målet, kommer att godkännas. Ska det där, rent utav. Ja, det blir 5-3 på resultattavlan. Då får vi ytterligare ett mål att notera. 5.